Visst är det enkelt ut att laga mat, men är det ingen självklarhet? Det betyder så mycket att kunna fixa matlagningen på egen hand. Det mest vardagliga ska ju vara någonting som alla kan göra. Och vi vill ingjuta mod att låta något svårt bli lätt och roligt. Med projektet Tack för maten har vi utvecklat ett digitalt verktyg i form av en innovativ kokboksapplikation med bilder, filmsekvenser och tecken som alternativ kompletterande kommunikation. I prototypen visas fyra filmade recept med stegvisa instruktioner. Appen kan sedan kompletteras med över 100 recept. Koka samtidigt i en och samma kastrull på bara några minuter är smidigt och blir gott. Pasta, 3 deciliter. En. Bra. Jättebra. Då kan du lägga ner den här. Kastrull. Kastrull. Just precis. Tvätta händerna. Nu ska vi laga allt i ett pasta. Så gott! Ja. Eller hur? Eller Ja. vad tycker du? En gul lök skalas. Nu så tror jag att du ska göra det. Ta den lilla kniven. Nu har du ju skalat löken. Vad ska vi göra nu? Tomat. Ja, hur? Vinta. Du ska skära. Ja. Okej. Rör om. Målgruppen är hörande personer med intellektuell funktionsvariation, försenad eller avvikande språkutveckling samt personer med tal- och språkstörningar. Men även andra personer som använder tack i sin kommunikation, till exempel på grund av förvärvad skada eller sjukdom, psykisk ohälsa eller utmattningssyndrom. Människor som använder tack i sin vardag har ett behov av att hitta redskap som är anpassade för just dem och deras behov. Tack för maten är ett sådant stöd. Att laga sin egen mat är så grundläggande och det skapar självförtroende och en bra självkänsla. Med film och tecken tillsammans så når man denna målgrupp och det känns positivt.